Good morning allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det torsdag 26 och jag ska iväg till skolan nu. Klockan är 11.45, eller inte 11.45 men jag bor i skolan 11.45. Jag är still förkyld. Ja just det. Idag är det TJ100 tills penkis. Så om 100 dagar har vi penkis. Så därför är dagens tema I woke up like, nej. Jag vet inte, typ mjukiskläder och pyjamas och sånt shit. Så, therefore, all this shit. So, this is today's outfit. Yes, alltså, jag är very happy about my outfit ändå. Jag tycker att jag har lyckats bra ändå. Så, först här upp till har jag lagat hästsvans. Fläta, för jag tyckte att det ser mest mysigt ut, typ. Alltså, jag har saknat att ha fläta, jag måste börja ha det oftare. Sen har jag halsduk, jag har... Det är nu mest för att jag är förkyld också, så ja, men det passar ändå bra i allting. Så har jag en sån här, Love Sleep. Sen har jag en matchande pyjamaströja, det här är som ett pyjamaset jag fick i julas. Men ja, och sen har jag en polokrage, nej polo. Tröja under också. För att jag håller mer värme. Pyjamasbyxor som är brorsans som jag tog. Sen har jag stickasockor och ett par stora flipflops. Och sen en morgonrock som står I woke up like this på. Så yes. Hej. Okej, men jag har då två lektioner nu. Jag har haft matte på distans eftersom läraren är i karantän. Men yes, jag har två preppkurser faktiskt. Det känns konstigt, preppkurser. Det är som någonting 01-orna sa när vi gick i ettan. Så det känns som så weird att man själv ska säga något sånt. Det känns som inte att jag ska vara liksom tillräckligt stor för det. Ja, I don't know. Det är nu bara jag. Men alltså, tiden går så fort. Vi ska ha sån här fotografering hela Abi. Alltså det är konstigt också att säga att jag är Abi. Alltså what the shit. Men så att vi ska ta bilder i det här. Så yes. Alltså maskerad och shit och sån här. Alltså det är på riktigt det bästa jag vet. Alltså jag önskar att vi skulle kunna ha typ varannan dag någonting. Och som tur jag har sett nu då folk som har varit i skolan att det är ganska många som kör all in ändå med morgon och karatik. Så att det är very nice. Så att jag var lite nervös igår att jag skulle ha varit enda all in. Men jag vet inte om jag kommer ihåg nå idag. Men jag tänkte att jag ska vlogga den här dagen över två dagar. För imorgon har vi kräftskiva, eller jag ska på kräftskiva med 7 andra tjejer. Så att det blir riktigt kul. Alltså jag är så taggad. Men alltså det är så skit att jag måste bli förkyld nu. Men yes, vi tar dagarna som de kommer. Goodbye. Vilken? Kan du komma? Ursäkta. Yes, well, hello. It is actually the same day. Eller en stund till, klockan 22.59. Jag är inte filmad och sen jag kom hem. Nej, jag kom inte ens hem utan jag for till skolan. Men jag hade planerat att vlogga över två dagar. Ja, alltså jag har typ inte gjort någonting. Jag var i skolan, vi tog bilder och shit. Så jag tänkte att jag kan visa. Här har vi my backside. Och sen där har vi dagens picture. Och sen tog vi ju hela årskursen också. Men yes, här har vi också en. Men jag lagar ut nu då. Men jag lagar bara en. I don't know. Om jag ska laga den där också. I don't know. Jag hade hela dagen funderat. Ska jag laga det eller ska jag inte? Ska jag bara laga en? Ska jag laga fler? Men nu ska jag gå och sova. Jag ska dricka varm saft. Det blev inte så mycket produktivt gjort. Men det är en ny dag imorgon. Så, see you tomorrow. Good morning. Nu har jag då alltså just vaknat. Klockan är 09.24. Och jag gick och sov så riktigt tidigt igår. Så nu har jag lite jobbigt att tala. Alltså min hals är så torr just. Så jag behöver gå ner och dricka varm saft. Men yes, jag har sovit typ 9 timmar idag. Ganska sick på en skoldag. Jag har som varje dag att jag börjar liksom 9.40. Och nu har vi hela den här veckan att läraren är i karantän, så därför
tar jag alla mattelektioner hemifrån. Så jag har bara en lektion i skolan. Men nu ska jag hämta saft och sen börja mattetimmen snart. Men det är bra, jag har en hel timme. Egentligen så borde jag använda den till typ samhällslära. Men jag ska ta matte nu för att jag ligger så sjukt efter det här. Alltså det är helt sjukt. Så att jag tänkte att det är väl smartast så. Och alltså, I love brorsans pants. Alltså de sitter så skit bra. De är typ lite för små då, men I really like them. Det är riktigt nice färg och allting. Kom då! Tänk du kom eller? Stänger då. Kom då! Yes, okej, okay, sådär, nu är klockan. Den är 10:01, så att I'm very late. Oj, nu ser det helt kaos ut här. This is today's outfit. Jag har en blazer från NAKD, tröja därifrån, ett par läderbyxor från Mango och ett par skor från Shein. Jag har mega varmt, stressed, everything. Men jag har talat med banken idag också. För att min nätbank funkit. Så att jag ska få dit med mitt pass nu också för att det kan inte identifiera sig. Eller jag kan inte identifieras utan att ha passet in i systemet så att yes. Nu ser ni. Blir så irriterad. Så svettas jag helt sönder här alltså. See you later. Oj. Sådär, nu är jag slut i skolan. Och nu är jag här vid banken. Jag ska ha in mitt pass. Men det var, alltså jag blev riktigt sen. För det fanns ingen parkering så jag måste som söka runt. Alltså, det blev kaos men... Okej, så där, nu är jag hemma. Jag har varit i banken och sen så var jag till City Market och Lidl. För jag kom på att jag har inte dricka för ikväll och imorgon kanske. Det är som villas avslutning imorgon, så ja. Men i vanlig ordning köpte jag Lidl Sprite för att, eller Freeway, det är absolut billigaste och smakar exakt likadant. Så jag menar man får två till priset av mindre än en vanlig Sprite, ja. Så köpte jag den här från Lidl, den i vanlig ordning. Den är riktigt bra, den är inte nog, alltså det här är inte så mycket procent, jag har inte varit och köpt någon, ni vet, typ bubbel eller något sånt där, utan det här är bara 5,5. Men det är fläder och mint, men den är jättenice. Sen så har jag två Happy Joe. Jag har aldrig köpt sån här faktiskt, men Jona hade en gång köpt mig på baren då, en sån här med Happy Joe, och det var riktigt god. Så jag har köpt en Cloudy Apple Cider. Jag gissar att det här är den här mest basic. Och sen en Red Love Dry Rosé. Rosé Apple Cider. Ja, det är också riktigt cute. men yes, och sen så tog jag också två sån här Margarita. Jag var nära och tänkte köpa typ fyra stycken drickor som var alkoholfria. Jag menar, visst är det bra att det finns sådana, men det är inte the purpose nu. Eller jag vill att det ska vara lite alkohol i. Men det här är det inte mycket heller. Det är typ 4,5 och 4,7%. Så yes, men det är också rött tema idag då det är kräftskiva. Så vi har rött, vitt och svart tema. Men jag ska ha rött och vitt. Så jag tänkte att lite röda drickor passar perfekt. Det är det också. Kör på allt i tema. Ja, jag tänkte också ha röda läppar faktiskt. Ses. Men nu så ska jag in och duscha. Klockan är 15:48 så att om 2 timmar ska vi vara där. Yes. Så att jag, det tog ganska mycket längre än vad jag trodde. Så jag slutade skolan 14:30. Så det var ju ett tag sedan. Men och ja, det tar tid att köra i stan och... Bara i stan och shit. Ses, but see you later. Kanske när jag har fixat klart mig, I guess, någonting. Alltså jag menar, det är duschen och sen ska jag börja sminka mig lite. Men jag gör ju, sminkar ju mig kanske inte så jättemycket. Eller jag vet inte, jag har ganska mycket
outbreaks at the moment. Eller inte mycket, nej absolut inte, inte jämförelse med förr, men jag har lite mer än vad jag vanligtvis har nu. Jag har ju som akne, p-piller, medicin, så därför har jag så bra. Men ni ser, det lite rödheter. Men I'll see you later. Okej, så där, nu är jag då klar. Och ja, jag har då på mig kläderna. Jag har på ett par vita kostymbyxor från en akkorde. Och sen en topp från Monki. Som ser ut så här i ryggen. Men ja, jag brukar aldrig använda den. Och sen har jag faktiskt platta håret idag. Alltså jag har bara platta håret 2 gånger i mitt liv. Och ja, alltså I love plattat hår. Men ja, så det blir det idag. Och sen så nu har jag sminkat mig. Men alltså, jag har verkligen inte rätt färgsröd. Så jag vet inte om jag ska ta bort det här läppstiftet för att det... Alltså, jag vet inte. Vi får nu se. Men klockan är 6 nu, så jag ska bli far nu. Så ja, vi får se nu hur mycket jag filmar, om jag filmar. Yes. Okej, now I'm ready. Alltså, jag har plattat hår. Alltså, mitt hår blir liksom sjukt långt. Like what the actual. Oj, oj, oj. I like it. Ja. Mm. Jag har med lånerna. Amanda, berätta vad vi har. Ja, vi kräftig, vad har vi? Åh, mumsfilmer här när. Ska vi börja med snus eller? Eller sånt. Skagen. Ja, och så har vi chips. Och det är inte två. Det är skagen här. Mala. Kräftor. Som har gått i dörren. Röd. Paj. Melon. Och sallad. Salad. Jajamän. Nu ska Moa poppa. Tjeja. Wey! Alltså det här, det är typ uppskattat. Jag har inte fullt. Nu får man ihop liksom. Jag tar Hugo och Bamse. Jag ska festa, ta ja. Upp med spriten. Då kommer jag det. Först den årlig torra strupen, efter det så kommer supen ner med vinet i punchen. Men ska vi kynna allting? Brukar ni också ta sådär, vem är gaffeln i mitt högra lår? Vem är gaffeln? Ja, jo, spyan rinner ner för spiser. Vi kör på en shot. Är det men när det kommer... Man ska ta refrängen där på nytt efter i mitten. Ja, okej. Såla! Bra! Jag ska festa, ta det lugnt med spriten. Ha det roligt utan att vara full. Inte krympa ut med bästa liten. Ta det sansa för min egen skull. Först när jag tar slupen efter det så kommer supen in med vinet i min pushen. Jag är kylfull, det kan först av alla. Missa festen, men vad gör du det? Varna hejlöst, om det kan man bilda. Kastar mat på alla som är med. Först när du tar slupen efter det så kommer supen in med vinet i min pushen. Svia rinna när jag fyller svisen. Dra vi all in, torkar i mitt hår. Vem har lagt mig under massas bordet? Vem är gaffeln i mitt högår? Hej, skål! Oj. Kämpa. Nu har jag tagit till det. Oj. Jag vet. Det är så gott jämfört med det. Jag började skratta när vi tog shotten. Det var äckligast jag har med om. Kom upp ner så. Alltså det kom in i alla organ. Alltså spring i alla organ. Ja alltså. 2, 25, 6, 7. Nummer visar. 25. So good night peeps and thank you.